Men forskningen som pågår er tyvärr oftast hemligstämplat på det här området. Den är militärt eller i bästa högskolorna, tekniska högskolorna till exempel i världen man forskar ämnet. Man har i alla fall i Amerika 8 doktoravhandlingar om ufologi. Och alla världens högsta militär växlar information. NATOs rapport var så hemlig att 1964 man gjorde bara 15 kopior till hela världen. Alltså det är en realitet, men tolkning kan man diskutera ganska länge. Det är en realitet att tusentals människor har upplevt dessa mystiska fartygen från världsrummet. Någon av oss har till och med upplevt en så kallad närkontakt av tredje grad. Så som deg, Gry Annike, kan du fortelle oss litt om det? Ja, for min del så startet alt sammen i 1992, den 9. mars, hvor jeg hadde en sterk nærkontakt av tredje grad sammen med en venninne av meg. Og vi opplevde da å se to levende utomjordiske vesener, så nær som 2 meter fra oss. Og, hvordan så de ut? Jo, de hadde da sånne svarte, store, skjeve øyne. Mm-hmm. Og veldig liten nes og ubetydelig liten munn. Og det strålte liksom lys ut av ansiktene deres. Var de små? Det var vanskelig å se, for de satt inne i maskinen. Men de hadde lange armer som beveget seg sånn rundt inne i farkosten da. Hvordan føltes det for deg? Nei, det var en veldig skremmende opplevelse. Du ble redd? Det jeg ble kjemperedd. Det kan jeg tenke meg. Men vi var samtidig veldig sånn, som om vi skulle være hypnotisert til å se på det liksom. Vi måtte stå og se på det selv om vi egentlig ikke hadde lyst til å gjøre det. Hva skjedde da? Ja, Hvilken kontakt oppnådde du, eller dere to da? Til å begynne med her så opplevde vi ikke noe nærmere enn denne øyekontakten. Men senere på kvelden så opplevde vi da at de kom tilbake utenfor huset mitt, og at vi hørte da den samme dype frekvenslyden som vi hadde hørt tidligere på kvelden. Den kom tilbake senere på natten, når vi skulle legge oss, og da hørtes det som de skulle komme inn veggen, men de kjørte over huset i stedet. Og utover natten så fikk vi noe som føltes ut som et jordskjelv inn i kroppen, begge to. Det var sånn voldsomme ristninger. Opplevde du smerte også? Det var ingen fysisk smerte da, kan du si, på dette tidspunktet her. Men var det som du følte du har fått et budskap? Har du fått noen melding? Senere, etter et år, så tok jeg da hypnose med flere anledninger og gikk tilbake igjen til denne dagen. Og etter det så tok det da et par uker eller noe sånt, etter siste gang hypnose, og så fikk jeg automatskrift. Og kontakt med da sjeler fra en annen dimensjon. Det skal vi komme tilbake til, for Rauni Lena, i den boken Sendebud fra stjernene, dukker det opp flere håndskrifter som ikke er dine egne. Det er sant. Jeg skrev den i 37 timer i automatskrift. Jeg var i en lett trans, kan man säga kanskje. Och jag spurte vem är det som skriver genom mig, eftersom det var faktiskt olika handstilar. Och jag fick en förbausande svar. Det är en gruppe. Jag sa, vad för slags gruppe? En gruppe av utomjordingar och du tillhör till gruppen. Jag ger ju min hand i alla fall. Men jag kan normaltvis icke skriva en bok i 37 timmar. Och det berättar om livet på andra dimensioner, andra planeter. Automatskriften medicinsk sett kan man säga att kanske det är din egen underbevissthet, säger många. Men när man går närmare in till automatskriften, man ser att även om vi använder mindre än 10% av hjärnans kapacitet, och i automatskriften man använder faktiskt mer, så det är något annat som kommer fram. Det är så främmande, den texten, till egen personlighet, att jag är totalt övertygad att det är något annat som kommer igenom. Men om man tar till exempel EEG, hjärnfilmen, när man skriver automatskrift som man gjorde till exempel på mig när jag var i University of Virginia i USA. Så det var ganska intressant att när man skriver normalskrift så är den vänstra hjärndelen, som är den logiska, den intellektuella, den funkar då. Men när man
slår över i trans till den automatskriften, så då börjar den rätta delen som är den kreativa, inspirerande delen att funka. Så det var ganska intressant fynd. Men du har funnit ut egentligen vem som var, som vem sin skrift det var? Jag har ju skrivit en annan bok, Det finns ingen död, och det var min döda mormor, påstod man, som skrev genom mig. Men detta var en gruppe, och jag vet ingenting annat om gruppen, men jag har haft kontakt med själv. Men vet du, vad var meningen bak detta, att du blev dikterat? För på en måte så blev du dikterat till att skriva. Jag syns att meningen är helt klart att ge information till folket, att vi är icke alena i universum. Också att det finns ingen död. Livet är evigt. Och nu talar jag om energin. Alltså vi må huska att medicinsk, över 80% av hjärnan är vann. Över 2/3 av vår kropp är vann. Vad håller den ihop? Det är ju energi. Och energin ändrar form, enligt Einstein, vi accepterar. Den dör aldrig. Den ändrar form, alltså vi är ju eviga varelser. Så du menar du är en budbringer från andra dimensioner? Jag kunde säga att alla som får kontakt via drömmar, via automatskrift, via fysiska kontakter, har en uppgift att ge information. Och en av de informationerna som är mycket viktigt, syns jag, är att vi skulle icke ödelägga vår jord. Vi gör det ju med atomvapen, och vi har radioaktivitet, och vi fattar inte att klockan är 22:30 eller kanske 23:30 redan, och klockan 12 är för sent. Riktigt, tack för det. Gry-Annike, du säger att din bok blev delvis skrivet i automatskrift. Ja. Hvordan skedde det? När är det begynte? Det är väl begynte väl cirka 8 månader eller kanske närmare ett år. Jag husker ikke helt det här ännu. Efter den första UFO-upplevelsen som jag satt och skrev på en vanlig musiktext. Och plötsligt så begynte bara handen att skriva av sig själv. Og det var en sånn, jeg kjente en voldsom kraft som bare dro armen bortover. Og hele jeg ble da helt iskald og fikk sånne iskalde frysninger som om jeg skulle vært tatt opp av en fryser liksom. Så jeg ble voldsomt redd. Da kom det 7 sider personlig til meg om at de hadde hatt kontakt med meg helt siden jeg var liten, og at det var meningen at jeg skulle være, som du snakket om akkurat nå, en slags budbringer som skal spre informasjon. Du kunne ikke slutte med å skrive? Nei, jeg hadde en periode da som jeg ble helt besatt av å skrive, som jeg kunne skrive i 10 timer i strekk, uten å spise og drikke. Jeg glemte til og med å røyke. Så det var ganske. Og så plutselig så ble det en helomvending. Jeg fikk vanskeligere og innviklet ordformuleringer, og det var ikke lenger personlig til meg, det var en bok jeg skulle skrive, sa de. Og så den boken ble da skrevet på 1 måned, samtidig som jeg hadde flere fysiske opplevelser og en del heftige opplevelser, operasjoner og undersøkelser som jeg måtte være med på, som var ganske smertefulle fysisk. Det kan jeg tenke meg. Vi kan komme tilbake til det, men Rauni Lena, hvorfor er disse utenomjordiske så interessert i oss jordboere? Det är en bra fråga, eftersom nu kommer det till frågan, varför är vi här? Vad är meningen att man är en människa? Och igen, jag kommer tillbaka till energin. De också har en energi i sin kropp, icke sant? Jag har själv läst obduktionsrapporter om utomjordingarna som har kraschat här med sina rymdskepp. Jag vet en rapport som påstår att i Amerika man har 35 rymdskepp och 131 humanoider, det vill säga ufonauter, i djup frys. Alltså de är döda. Också de har haft levande humanoider. När man frågar varför är de intresserade, så jag skulle säga att varför är vi intresserade i Afrika och uländerna? Vi försöker att hjälpa dem, icke sant? Också vi gör forskning. Också de gör forskning. Alltså det är olika orsaker varför de skulle komma hit. En nummer ett är forskning, skulle jag säga. Nummer två, några kommer som turister för att titta på zoo. Eftersom vi är ju enligt den information som jag har fått, den nederst, alltså lavaste ras i det här solsystemet. Och självklart NASA till exempel ger inte information ut vad som hände i månen när första astronauterna var där. Det var ju ufona humanoiderna som väntade på dem där. Men det är
fortfarande hemligstämplad. Därför att det ändrar allt i hela världen när man avslöjar att vi är icke alena i universum och vi är maurer. Vi tänker att kanske det finns bakterier där uppe, men det är vi som är bakterier. Alltså vi är så låga därför att vi till exempel mördar vår egen ras hela tiden, även i Europa, Jugoslavia-området idag. Därför får vi inte vara medlemmar i FN av galaxierna. Och det är ganska intressant att FN här i New York har ju gjort ett beslut om UFO:na redan 78, 18 december. Bara alla regeringarna göra UFO-forskning och rapportera till FN. Och det har regeringarna gjort. Men hur många av er vet att till exempel Norge har sagt ja till den forskningen och Sverige har sagt ja? Vi vet inte eftersom det finns en så kallad statens hemlighet i UFO-sakerna. Alltså man får icke ge information om man sitter i en hög position som försvarschef eller luftvapenchef. Men jag har snackat med ryska, amerikanska och skandinaviska högsta militär. De alla känner till det här, men de har taushetsplikt därför att allt förändras. Vår ekonomi förändras, vår ego blir knust och nummer ett, alla våra religionerna, det vill säga dogma, vill ramla ner. Och det tillåter inte kyrkan heller. Också universitetsundervisning ska ändras därför att våra lagar i fysik till exempel gäller ju inte i rymden. Och det fattar vi inte. Så det är en kämpestor sak. Och ekonomi, nummer ett, maktfråga och ekonomi i världen kommer att ändras. Men vilken bevis har du när du påstår att vi är den laveste civilisationen i universet? Inte kanske i hela universum, men i detta solsystemet. Och officiellt i detta solsystemet finns det inte liv på andra planeter än här på jordklotten. Till exempel i Venus, man säger att det finns inte liv, det är plus 450 grader Celsius där. Men de är på en annan dimension. De är inte på TV2, de är kanske på NRK eller Sky Channel. Så därför våra kameror tar inte de rätta bilderna. Och de bilderna som NASA till exempel har, jag hörde att 10 000 första bilder som man tog från jordklotten, bara två visar att möjligen det finns liv här på jordklotten, ändå vi är här. Men jag skulle säga att det är beviset som ryssarna, amerikanerna och engelsmän absolut har, den är fysisk. Alltså de har UFO:erna och de har humanoiderna i djupfrys eller de har mött dem levande. Det är ju liksom hemligstämplad bevis. Men människorna i hela världen har bevis genom egna erfarenheter, just som du Jannike har haft. Och cirka 50% av människorna i alla nationerna enligt Gallup tror på UFO:erna. Cirka 20% har sett dem. Men akademikerna vet ingenting om det här eftersom det är bara topp vetenskapsmän som får information. Det är ofta Nobelpristagare och det är hemligstämplat. De gör forskning för militär. Och jag syns att det är kriminellt mot människorasen att vi får icke veta. Men det är makt- och ekonomifråga nummer ett. Vad håller hemligt? Ja. Ja, ifölje en undersökelse, vi ser att 15 miljoner amerikanere, bland dem tidigare president Jimmy Carter, tror på UFO? Nej, inte tror. Det är 25 miljoner. Det är 15 miljoner som har sett UFO. 25 miljoner enligt Gallupena. Prins Charles har sett en australiensk premiärminister, Ronald Reagan. Jimmy Carter gjorde även en UFO-rapport. Alltså det är helt anständiga människor. Men det är få som vågar gå framme som Jimmy Carter som president. Han var ju governor då. Och människor som Jannike som vågar i Norden att gå framme och säga att hon har faktiskt sett dem och upplevt dem är mycket få. Det tar mod eftersom skeptikerna latterliggör allt. Och de säger, ja, jag vill se en humanoid här. Här, just här. Vis mig igen. Det kan man inte göra, självklart. Man kan bara berätta om erfarenheter som du kan berätta om dina drömmar. De är också en realitet. Och det som är viktigast är att det är tvåfallig. Det är inte bara fysiska föremål och fysiska varelser. Det är också psyke och psykiska. Och det förvirrar myndigheterna. Myndigheterna fattar inte vad UFO:erna egentligen är eftersom det kommer tillbaka till oss. Jag skulle säga som boken min säger, vem är jag? Och Jannikes bok säger, du är jag. Där ligger hela ufologins problemet. Vem är jag? Du är jag. Och sen, du ser ut så här. Du har också mött och upplevt disse utomjordiska. Du har fortalt mig på en tidigare anledning att det är akkurat slik de ser ut.
Ja, faktiskt den lilla rasen. Och Steven Spielberg har ju gjort den filmen E.T. Och han fick $2 million av NASA för att göra filmen Encounters of the Third Kind, alltså tredje kontakt. Varför? Varför ger NASA pengar för det? För att människorna skulle få frö i sin hjärna att tänka att det är möjlighet. De flesta faktiskt som man har rapporterat ser ut så här, men inte alla. Det finns, jag vet inte hur många, säkert tusentals av möjligheter till olika raser. Och olika människor upplever olika raser. Den rasen du har upplevt har sett slik. Den har jag upplevt själv och också en ras som är 3-4 meter lång med tre öjer. Det är ju helt otroligt. De ser ut som monster. Några raser ser ut, människorna rapporterar som krokodiler. Självklart du blir så skrämd när du ser kanske någonting. Kanske vi ser ut som mönster på dem. Det gör de. Det gör vi. Vet du vad de sa till mig när jag sa att hur styggt. Du skulle titta på dig själv. Liksom, så är det. Det är klart, vi är ju annorledes. Ja. Hvordan har dina utomjordiska sett ut? Var det något av det samma rasen? Du sa att vi var mörka, vi hade mörka ögon. Var det något av det samma? Vi har väl mycket större ögon än detta här då, kan du se. Men höjden, ansiktsformen, var något av det samma? Ja, det är inte så väldigt höga de som jag har sett, det är det inte. Men tror du att det är en ras från den samma dimensionen? Det var vanskeligt att säga. Det var vanskeligt att säga. För att de som jag hade kontakt med nere på vägen sammen med väninnan min som hade såna stora ögon, de är från Venus. Mens de han som eller han är ju inte han som skriver igenom mig för att han är bara en själ. Han har inte längre nå vad ska kalla kropp. Han lever inte en kroppslig tillvaro. Hur vet du det en han? Det han är inte han, han är varken kvinna eller man. Okay. För att han är på ett så högt nivå han också, han slipper den dumme kroppen. Så han är från en helt annan, jag kallar han då, en annan dimension. Så han är inte från Venus liksom. Jag har snackat detta med disse trovärdiga människor som har observerat UFO eller som är intresserat UFO. Och där husker jag nämnde för dig att i 1961 så har John F. Kennedy uttalat sig. Jag är överbevist om att rymdskepp fra andre planeter besøker jorden. Og også broren hans, Robert Kennedy, skrev at han var veldig opptatt av UFO-fenomenet, og håpet på at en dag mennesket vil komme til bunns i UFO-mysterier. Og da hadde du noe veldig spennende å fortelle til meg om det. Ja, det er jo selvklart at de visste. Som jeg sa, at alle statshuvudene vet, men de kan ikke gå ut og gi den informasjonen. Jeg har sett en rapport i Amerika, innan JFK-filmen kom ut, av Oliver Stone, som var kjempegod film tycker jag. Där i filmen man visste tre orsaker varför Kennedy blev mördad. Men i den rapporten som jag läste några år tidigare, där var fyra orsaker. De tre som man visste i filmen och den fjärde orsak stod där att Kennedy skulle gå till publikum och annonsera att vi har kontakt med utomjordingarna. Det är ganska förbausande att om en president av en stormakt blir mördad därför att han skulle gå ut med den här informationen. Så det är igen maktfråga. Och av vem? Det är det drar sig om. Du har deltagit i uttalade internationella kongresser och du har sett dessa hemligstämplade dokumenter. Är det något du kan fortälla oss? Vi vill ja, se jag kan fortälla allt som Freedom konkret. Of Information Act har givit. Alltså gamla dokumenterna, 30 år gamla dokumenterna är öppna till publikum. Men hur många sitter som jag sitter i en New York-laboratoriet eller FNs bibliotek och söker efter dem? Du får dem framme. De har blivit publicerade i utländska böcker även. Och nu har några admiraler och generaler kommit fram. Till exempel belgiska Air Force Command. De har kommit fram eftersom Belgien hade 2000 rapporter i en kort tid av UFO:erna som gick över den lilla Belgien. Så han kunde inte gå ut och säga att det är liksom väderleksballonger och det är satelliter och sånt. Så han sa bara att vi kunde se även i tre radar samtidigt. Och vi har uteslutat alla jordiska och meteorologiska förklaringar. Alltså odirekt han sa att de är ju rymdskepp. Så också Lord Hilton som var chef i NATO på sin tid och admiral i flottan i England har kommit ut och sagt att vi har bevis nog att det kommer föremål som icke är från jorden till vår rymd. Alltså till luften här. Men igen, det är bara få som går fram och det är ganska intressant att de är ofta pensionerade. Jag är också pensionerad fylkesläge så jag kan gå också fram med några saker som jag inte kan gå fram med
när jag i post och sitter i en ställning. Det är klart. Folk är rädd för sin ställning. Men vad är det som kommer till att ske? Jag tror att när är det vi kommer till bunds? Jag tror att i 10-20 år alla kommer att veta det, eftersom det syns att i Amerika det är en program, kan man säga så där, att man ger information. Och den programmering går just genom IT-filmer och sånt. Den går genom föredrag, den går genom slukna konferenser. Jag har varit i slukna konferenser i till exempel MIT, finaste tekniska högskola i världen. Och man måste underteckna att man ger inte information till pressen. Och där i den konferensen vi diskuterade en hel vecka, 12 timmar per dag, om UFO-kidnapperingar. Jag likar inte ordet kidnappering eftersom jag är helt säker att Gry Jannike säger inte att hon var kidnappet. När hon börjar förstå vad bakom det här fenomenet. Så det är ingen kidnappering, men man kan tro att det är för första gången när man blir taget upp och man vet inte vad som händer. Blev du rädd första gången du upplevde? Jo, jag blev rädd. Jag blev livsrädd och jag skakade och sa att kom inte, kom inte. Även om jag hade bett dem att komma och det hände i Rovaniemi 85. Jag förstår gott att alla människorna är skrämda och därför jag tycker att det är kriminellt av myndigheterna att icke avslöja. Eftersom de skulle, till exempel den dagen vi var första gången i månen, hade amerikanerna avslöjat att det är broar här och det är byggnader och det är UFO-na och humanoiderna som väntar på oss. Vi var färdiga. Vi var färdiga då att ta emot den. Men nu är det vanskligt att säga att för 40 år minst eller mer, vi har ljugit hela tiden. Men det är inte 40 år. Så länge människorasen har varit på jordlotten har UFO-na och humanoiderna också varit här. Det alltid kommer tillbaka till oss. Det ville kanske ha skapat en massehysteri. Det är möjligt. Det är möjligt. Och därför ger man information så där småningom att det skulle icke skapa hysteri. Fundamentalisterna förlorar allt, även om Bibeln har 350 ställen vad den talar om UFO-na och humanoiderna. Inte med det ordet självklart, men flygande bokskroller och sånt. Så läs Bibeln, de som tror på det. Gry Jannike, hvordan har dette innvirket på livet ditt? Ja, det har jo forandret mitt liv totalt da. Fordi at jeg har en mental kontakt med de hele tiden, som gjør at da at man har isolert seg fra menneskeheten, kan du si. Det er liksom det som er mest negative med ellers er det jo veldig mye positivt da. Jeg har jo fått et helt nytt perspektiv på livet. Og man ser jo annerledes på alt. Og man har lært veldig mye og det er klart at det er bakdeler, det er ikke til å komme unna, som Ravner kaller det, kidnapperinger. Og det ligger jo veldig mye mer bak de tingene enn man kanskje snakker om da. Det er klart. Det gjør det. Kanskje det er en forbindelse mellom de mystiske små vesene fra universet og menneskene på jorden. Kanskje hvis vi tror på Ravner Lena og Gry Jannike, så er budskapet fra disse små vesene kjærlighet. Kanskje hvis mennesket vil høre på deres råd og innstille, la oss si, alle kjernefysiske prøvesprengninger, så ville menneskeheten få del i den store kosmiske federasjonen som ville resultere i en kosmisk kjærlighet og en fremtid uten krig, uten sult, uten lidelse. Tusen takk for at dere kom i studio.